Det började med bokbål. Mellan 1933 och 1945 genomfördes den mest omfattande plundringen av kulturföremål i världshistorien. Att plundra handlade inte bara om att stjäla. Det var ett sätt att avhumanisera människor genom att beröva dem kultur, historia och värdighet. Ja, och där med det visat så har ni fått lite känsla för vad det handlar om lite grann, ungefär lite små klipp från den här appen och så. Och det är som sagt en helt vanlig fysisk utställning som jag har försökt klona. Och jag tänkte att istället för att berätta jättemycket om innehållet i den utställningen och så här, så tänkte jag att ni kanske är mest intresserade av att veta lite grann hur tänkte vi, hur gick det till med att producera en sån här grej, lite vad vi har lärt oss på vägen. Och de delarna. Så, och jag hoppas att ni ser min presentation igen. Jag tänkte att man kan börja med att berätta att vi, liksom många andra, tyckte att det var lite svårt första gången man ska göra en sån här grej. Att de flesta av er som är här idag har säkert testat ganska mycket VR och har ganska bra känsla för vad det innebär och ungefär vad man kan göra. Men när man ska gå till sina chefer till exempel, som jag behövde göra, och säga att ja, men vi borde göra en VR-utställning, då kan det vara ganska svårt, för de kanske inte har hunnit testa lika mycket och man behöver liksom få uppleva grejen lite grann innan man kan ens veta om det är en bra idé. Så där var vi och tänkte, hur gör man då det då? Hur gör man liksom en test utan att det behöver bli ett stort projekt som kräver stor finansiering och så här? Och då tänkte vi att om vi provar att jobba tillsammans med akademin. Så vi tog en kontakt med Nackademin som har en VR-utbildning där Fredrik och Micke gick då i början av det här projektet och frågade om de var intresserade av att ta ett testprojekt tillsammans med oss så att vi kunde liksom göra en proof of concept lite grann, se är det här en bra idé att gå vidare med till en skarp produktion. Och då tänkte vi att ett kriterium för det, för att kunna börja smått, var att vi tar den minsta utställning vi har. Det var liksom urvalskriteriet för vilket innehåll vi skulle testa med. Och då blev det plundring. Och det följer väldigt väl ut. Så vi, när lagom ni var färdiga med ert plugg, Mikael och Fredrik, då hade ni gjort det här som motsvarande ett exjobb. Där Forum för levande historia stod för innehåll från en befintlig utställning. Och ni i princip hade fått fria händer att jobba om det till en VR-upplevelse. Vi kunde visa det internt hos oss och liksom chefer och så vidare kunde få klämma och känna på en upplevelse och se vad det var. Då var det mycket lättare att säga att ja, men det här är en bra idé. Där vill vi satsa på. Och det ledde då till en förlängning där Mikael och Fredrik var inte längre studenter utan började frilansa inom den här verksamheten. Och vi sa, ja, men kan inte vi få anlita er till att göra färdigt det här till någonting som går att publicera och en skarp app så att säga. Och det gjorde vi då i december, tror jag att den publicerades i något som heter App Lab på Oculus Store. Den är alltså tillgänglig för folk som har ett Oculus Quest headset att tillgå. Då tänkte jag kan visa lite grann vad vi har lärt oss från den perioden som det publicerades och fram till nu. Och då ser vi lite skillnader mellan det här innehållet som VR-upplevelse och samma innehåll som fysisk utställning. Jag tänkte det kanske kan vara intressant för er. Och det är bland annat att det är ganska stor skillnad i liksom män och kvinnor, vem som tar del av vad. Kanske inte jätteförvånande, men att det finns stereotypen av teknikintresserade killar som sitter hemma med VR-headset slår väl igenom. Så det är fler män som tar del av VR-varianten och fler kvinnor som tar del av den fysiska utställningen. Det kan vi se. Och vi ser jättestor skillnad i geografi. Att när fysiska utställningen som bara turnerar till Sverige, den har ju såklart mest svenska besökare och ett fåtal turister och så här. Medans VR-varianten som finns på svenska och engelska har ju nästan bara utländska nedladdningar. Så det är en stor skillnad att ta med sig också. Det är en sån här grej, tänker vi.
försökt lära oss lite grann om hur man tar del av innehållet och ser att en sån här liten utställning, vi spelade in alla texter som ljudspår och så för liksom, och då kan vi se att om man skulle ta del av allt innehåll, vilket man ju sällan gör i en utställning, men om man skulle göra det så skulle det ta 65 minuter att lyssna igenom allt. Och snitttiden hos besökaren är 10 minuter. Och det tror vi är ungefär likvärdigt den tid som folk spenderar i den fysiska utställningen. Så jag tror att man har ungefär lika mycket tid, tålamod med digitala som den fysiska varianten. Och en liten detalj som jag tyckte var intressant var att i den virtuella varianten så återkommer besökare i någon grad. 16% av dem upplever den inte bara en dag och sen är de färdiga, utan de kanske återkommer som, ja, nästa dag och nästa dag och nästa dag igen tills de känner sig färdiga med den. Och sen efter några dagar så märker man att ja, men då var de färdiga och verkar inte återkomma igen. Och det tänker jag att det är en liten skillnad mot ett fysiskt utställningsbesök där man kanske inte lika ofta gör det. Och det är kul för dem som är så pass intresserade att de kan då göra det. Vi ser att det är lägre åldrar som använder den virtuella varianten. Där vi har generellt ganska mycket äldre besökare hos oss annars. Så utställningen Plundring var väldigt mycket pensionärer och så som gick på. Men här når ju samma innehåll en yngre publik. Och den sista sliden jag har handlar om hur många når vi då? Och då tänkte jag att en vettig jämförelse kunde vara att ta den tidsperiod som den här appen har funnits, ungefär från nyår till april. Och sen har jag försökt jämföra det med antalet besök vi hade samma kalendermånader innan pandemin för att få någon slags rimlig jämförelse. Så, och då, om man då har våra fysiska besökare som jämförelsetal på 100%, så når vi ungefär drygt 20% av det antalet med den här VR-appen. Så det är ju betydligt färre, men inte dåligt skulle jag ändå inte säga. Och det är inga jättesiffror vi talar om. Det är, jag tror det är under 1000 personer som har laddat ner VR-applikationen. Men ändå, det är ungefär vad jag hade att visa väldigt kort. Så där. Det här är vårt första försök på att klona en fiskutställning till en virtuell. Och några korta saker vi har lärt oss på det. Jag tror jag ska inte köra på mer och snå tiden, utan jag lämnar över till Fredrik och Mikael som hör deras perspektiv på det. Ja, vi fick ganska bra introduktion av dig, Henrik, där. Men som sagt, vi är två studenter på akademins yrkesutbildning där vi pluggade VR och AR. Träffade Fredrik där och märkte att vi samarbetar bra ihop och vi jobbar lite med prototyper och animationsvideo. Fick möjligheter att skapa den här, göra en omarbetning på en fysisk utställning då. Och nu kallar vi oss Imetropia då vi har startat eget och jobbar då med bland annat med mjukvaruutvecklingen då, men också hjälper till att förstärka digitala utbudet hos kunder och skapa interaktiva upplevelser med hjälp av VR och AR-teknik. Och nu tänkte vi gå igenom lite arbetsprocessen. Precis. Plundring. Ja, precis. Det blev ju som en tidsresa då. Den här VR-utställningen. Jag kommer beskriva lite olika former den har tagit under vägen där. Så det som fanns förutom den fysiska utställningen, det fanns lite enklare 3D-material från den också som vi fick ta del av och använde det delvis när vi gjorde lite prototyper. Och då fanns det 5 stycken sådana här montrar då med olika, 5 sektioner av utställningen då, med lite olika teman. Så där gjorde vi lite prototyper utifrån det och testade lite olika interaktionssätt och hur vi skulle presentera material, för vi visste redan att det skulle vara en hel del text, röst och foton och objekt då, som blev ingången. Så vi testade lite olika interaktionssätt här och visade för Henrik då och bestämde lite där utifrån hans önskemål då. Och
tänkta målgrupper och så vidare. Att det skulle passa i princip de flesta i alla fall. Så vi skulle inte bara nischa in oss på skolungdomar eller ja, begränsa tillgängligheten allt för mycket liksom, genom att VR är ju för många nytt, och att komma till en utställning där det finns VR, det kanske är många som inte ens vågar testa det, men om de gör det så ska det inte vara jätteförvirrande. Så vi kom fram till att vi skulle hålla interaktionerna ganska enkla, inte att för mycket involverat för att kunna ta sig igenom utställningen då liksom. Ja, och som Henrik nämnde så publicerade vi på AppLab då till mobilt VR, vilket vi tyckte var lämpligt också med Henrik, och att det är smidigt med att slippa ha en PC, och det är billigare också om man vill ha in fler och sådär. Sen fick vi då material av Henrik, och det var manus och berättarröster och mycket fotomaterial också. Och då tog vi de objekten som var kärnan i de här montrarna då och kopplade dem till sina egna narrativ så att man kunde utforska utställningen i eget tempo, så att säga. Så att varje objekt blev en ingång till en berättelse då. Och det var både på svenska och engelska hela den här upplevelsen då. Ja, och sen då de här fem montrarna blev då fem olika miljöer. Det blev en grotta eller gruva. Det blev en slags gränd i något ghetto. Det blev en kyrka som förvaringsplats för det här plundringsgodset. Och en lägenhet som plundrades. Och sist då en mer nutida miljö, en utställningsmiljö med ett retrospekt som också var en del. Så det här motsvarade de fem olika montrarna i stora drag, i alla fall vad det kom till innehållet då. Så vi ville skapa lite mer en känsla av att man färdades i tiden tillbaks till där de här objekten kanske befann sig då under själva plundringsprocessen. Så materialet då, det var ju med ja, ungefär 43 interaktiva objekt då, som man kan klicka på som användare då, och få animationer och berättarröst och bildspel och så vidare kopplat till, och sen engelska och svenska berättarröst, 126 minuter, cirka 12 sidor manustext och ja, cirka 72 foton där också. Så det vi jobbade med då, efter att vi hade synkat med Henrik som gav oss väldigt fria händer också måste jag säga, det vi jobbade väldigt mycket, det var att försöka se framför oss vad passar de här objekten, vad kan vi skapa på olika stämningar. Så det var mycket det vi jobbade med egentligen, nästan huvuddelen var att skapa stämningar som kapslar in berättelsen på något sätt, så att man kände att det blev lite mer levande helt enkelt. Och det var det som var vår vision liksom, när vi började tänka i banor kring tidsresa och så. Just att vi tar det tillfället i akt att man kan faktiskt få till helt andra miljöer än en utställningslokal. Liksom. Så att det var en av de röda trådarna i alla fall. Så det var mycket med skapande av de här 3D-miljöerna och objekt och väldigt mycket optimering då, så att det ska fungera och se bra ut på mobilt VR. Det ska man inte underskatta hur mycket tid det kan gå åt i ett sånt här projekt. Just 3D-bearbetning och sådär. Sen var det ljudbearbetning, alltså atmosfärsljud och synka all text till tal och sådär. Så att det är lite mer tillgänglighetsanpassat då, så att du har text till all berättarröst till exempel. Men även detaljer som att vi tonar ner atmosfärsljud när berättarrösten startar och sådär, så att det inte blir för mycket att urskilja i ljuden. Sen interaktionerna och användargränssnittet, det var ju det jag nämnde innan, att det skulle vara enkelt att använda för det som aldrig har testat VR, och att det innebar egentligen att vi hade vissa prototyper där man kunde förflytta sig i de här olika rummen med olika teleportfunktioner och så, men det skalade vi bort just för att göra det mer enkelt att använda. Kanske också att det fanns vissa aspekter om man har flera sådana här
på samma fysiska plats så räcker det att varje person får en stol i princip. Så att det är också en tillgänglighetsfråga. Du kan sitta i en kontorsstol och snurra runt och använda hela upplevelsen. Du behöver inte röra dig mer än händerna och peka runt egentligen. Du kan gå runt också såklart. Om du vill gå runt i miljön fungerar det, men det är inte det som är huvudfokus i den här applikationen. Så ja, reflektioner då, det vad kan vara viktigt och liksom veta och vad finns det för avvägningar då liksom? Det är väl två huvudfokusgrejer kanske här då. Det är väl interaktionsnivå då. Ska man engagera de som är vana eller ska man inkludera så många som möjligt? Och det är en avvägning skulle jag påstå för de flesta projekt. Sen är det klart att man kan anpassa det också och göra, men då blir det nästan kanske ofta som att det blir två olika projekt med någon light-variant. Man kan alltid bygga in lager på lager, liksom att det finns extra saker att utforska om du plockar upp objekt till exempel och pussel och så vidare. Som är mer, inte ett krav, men att det finns där så att säga. Det finns ju olika sätt, men det är också en tidsfråga där hur mycket interaktion man ger då. Sen då, som Henrik nämnde tidigare, 10 minuter ungefär då, som de flesta användarna är inne i det. Och det behöver man ju också tänka kanske mycket på att vem är den tänkta användaren? Är det en del av ett kursmoment där det är obligatoriskt? Ja, men då kan man ju ha ja, nästan obegränsat med tid liksom i upplevelsen. Men om det är någon som laddar ner det här och bara vill testa någonting, då kan det vara lite mastigt antagligen att ha. Och då är det ju en avvägning där att säga att vi hade siktat på 10 minuter. Nu visste inte vi det och Henrik kanske. Men jag menar, hade man vetat så här, 10 minuter är snittet, då hade man ju försökt skapa någon slags upplevelse som är 10 minuter anpassat och fokusera på det. Och det hade nog sett ganska annorlunda ut. Jag kan inte riktigt säga hur det hade sett ut, men det finns ju såklart helt olika ingångssätt om man gör 10 minuter eller en 60 minuters upplevelse. Så det är väl intressant att i alla fall reflektera. Och sen, ja, jag vet inte hur tiden ser ut än, men jag glömde att kolla. Men jag tror det är ungefär det. Sen är det klart att det finns en hel del annat att prata om. Men, ja, nej, men tack så mycket för er tid. Tack. Har du någonting att tillägga nu, Henrik? Nej, kanske inte så. Jag sitter och kollar lite i chatten och ser hur frågor som har kommit in där. Se om jag har fått med. Det ligger några frågor där. Ja, men precis. Jag såg det. En om ifall vi erbjudit det fysiskt på plats. Så det har vi inte gjort ännu. Vi ska sätta ut headsets nu i dagarna är det tänkt för att fysiska besökare hos oss ska kunna testa den här grejen. Och se jättemycket fram emot att se vad som händer i det mötet. För det är ju, vi har lite data, men man har inte möjlighet att liksom vara med de här användarna som har testat det hemma. Så det ska bli kul. Och anledningen till att vi inte har gjort det hittills har ju varit pandemin och rädsla för smittorisk med delade headset. Men var det någon som handlade om generella designtips för att kurera saker som utgår från artefakter? Ja, frågan är om ni vill ta det, Fredrik och Mikael. Annars så, vi var inne på det här lite, att hålla det litet. Det är ju oftast bättre att göra någonting som är en mindre upplevelse som är riktigt bra än tvärtom. Så det är väl en lärdom. Jag hade kunnat göra den här mindre och anpassat den mer på alla möjliga sätt till en VR-upplevelse. För då blev det ju en som den fysiska utställningen fast flyttad till en ny miljö och med lite tillägg i form av ljudspår och musik och så vidare. Men annars så skulle man ju kunna ta det flera steg till i anpassningen så att man helt enkelt arbetar om sitt manus. Hade det varit lättare om ni inte hade en utställning att utgå ifrån utan började från start? Det bästa hade varit att nu gick vi in i det här som någon slags testverksamhet.
Och då var ett av villkoren att vi kommer inte att lägga mycket resurser från början på att knåda om allt innehåll till en ny produktion. Men nu med den här lärdomen att man säger att det blir bra nästa gång, så då kommer man att göra det. Att man ser till att arbeta om manus så att det är VR-anpassat från början, så att säga. Mm. Ska vi se, vi hade något mer där också. Vad behövs för att uppleva VR-utställningen hemma? Det är ett Oculus Go. Oculus Quest. Quest menar jag, förlåt. Ja, precis. Gammal. Som finns i version 1 och 2, och det funkar till bägge. Precis. Så, och sen en fråga om hur man gör med flera headsets. Får ni rätta mig om jag har fel, Fredrik och Mikael, men själva appen har inte stöd för sån här multiplayer, att man kan ha fler i samma upplevelse samtidigt, utan de är liksom isolerade små öar. Så vi kommer när vi kör en i våra utställningslokaler till exempel, som mest tror vi har två headsets igång samtidigt, för att mer fysisk plats har vi inte till det. Sen har ju den vanliga frågan om budget kommit förstås där också. Ja, det här var ju ett sätt att snåla på det, för att få testa mer eller mindre gratis innan vi bestämde oss för att satsa på det. Och när vi kom fram till att vi hade en beta som vi kunde se och testa, då var ju majoriteten av arbetet redan gjort inom ramen för det här, liksom, studiearbetet. Så det som sen krävdes i budget för att liksom ta det därifrån till att finslipa och lansera var 100 000. Så, men hela produktionen, om den hade gjorts liksom kommersiellt från början, hade ju blivit dyrare. Ja. Ja, vi har en hel radda frågor här. Vi har ju ett par minuter på, så det är väl bara att fortsätta. Tack för en intressant presentation. Vad blev era erfarenheter med sitta i kontorstol, snurra runt? Blev det någon form av illamående hos besökarna? Har inte sett, ett fåtal har vi sett som har mått illa, men inte i någon större utsträckning. Och jag tror att det är en sån här grej som kanske var den tidiga VR-teknikens problem med lagg och sånt där som skapar problem med balanssinne och sånt. Jag tror att det är ganska ovanligt med nyare produktioner. Så det är i princip ett icke-problem. Hur lång tid det tog att producera, frågar någon. Ja, det var ju också en sån grej. Det drog ut lite på tiden. Jag var tjänstledig mitt i produktionen och lite sånt där. Så ja, det tog över ett år sammantaget, men kanske inte var produktion hela tiden under den perioden, utan det var väl lite till och från. Kan det stämma ungefär? Ja, precis. Det var mycket som var gjort, som du nämnde också innan där, under studietiden. Och då var det, ibland hade vi en kurs där vi kunde ta det som en huvudsyssla ibland. Och sen var det ju experiment också, som de här prototyperna. Det är väldigt svårt att få en överblick egentligen. Skulle uppskatta tidsutgången för en sån här upplevelse. Om man startar från scratch nu med lite mer kunskaper, skulle jag ändå säga att man vill ge det 3 månader kanske. Ändå, om man vill ha något seriöst. Liksom. Så, ja. En fråga om den fysiska utställningen, hur vi ska göra det med visning. Då tänkte vi om vi avgränsat den fysiska platsen eller om besökarna sitter ner. Så det vi ska testa nu är att ha typ som en fast, tänk en pianopall liksom, där man kan sitta ner och man kan snurra runt på den stolen. Så får vi se. Vi ska utvärdera det när det möter besökarna skarpt och se om det var en bra idé eller om vi får ändra om någonting. Har vi mer här då nu? Vi har till exempel en fråga om autenticitet. Hade du någon disclaimer i upplevelsen? Nej, inte, det hade vi inte. Vi snackade en hel del om det innan också, Mikael och Fredrik, där, hur man ska förhålla sig till det. För det är ju en fråga. Och jag hade nog en oro innan att det skulle vara för mycket i det här gränslandet mellan att man har svårt som användare att skilja på vad som är liksom faktaförmedling och vad som är liksom dramatik och fiktion. Men efter att ha liksom testat det på användare och så här, som gjorde i början, så upplevde jag inte längre att det var ett problem, utan
folk ganska intuitivt kunde förstå det. Man ser att man är i en animerad miljö och den vet man, den är inte på riktigt. Men allting annat är på riktigt. Det som berättas av när berättarrösten, det är faktiska händelser och mycket svartvita historiska bilder och så vidare. De är vad de är och man uppfattar dem som riktiga utan att man behöver skriva användarna på näsan om att nu är du i en virtuell miljö och det är inte på riktigt och så vidare. Så vi har inte haft någon disclaimer eller så. Jag har en fråga också till dig, Henrik. Var det här första gången som ni samarbetar med studenter inför en produktion? Det har ni gjort det tidigare? Inte i den här typen av produktion. Vi har arbetat med studenter i alla möjliga andra sammanhang. Vi gör ju mycket med skolor. Vi gör klassrumsmaterial och så vidare. Och då jobbar vi hela tiden med att liksom ta fram i samarbete med elever och lärare. Och så här. Och vi har ofta, om vi ska anlita till exempel skådespelare eller inläsare eller någonting till någonting, så går vi ofta till liksom, ja, men då kan vi gå till en scenskola eller någonting annat för att liksom jobba tillsammans med studenter på det sättet. Men vi har ju aldrig gjort den här typen av produktion ihop med studenter tidigare. Men gör det gärna igen. Kul. Och sen hade jag en fråga till Mikael och Fredrik. Och det är ju, ni startade ju företag under tiden. Var det något ni hade tänkt göra ändå eller blev det liksom? Viljan var fanns nog där och det här blev väl mer konkret öppning för det, så att säga. Har ni fler sådana icke-kommersiella projekt på gång, typ museer och liknande? Eller? Nej, inte icke-kommersiella. Det har väl varit lite så att man vänder sig dit där det finns uppdrag också. Så vi har ju jobbat med mer kommersiella, privata företag liksom också. Ja. Och upplever väl att det kanske är en liten förskjutning mellan produktionskostnaden och vad budgeten hos olika museer. Vilket är naturligt att det är en utvecklingsfas som pågår nu fortfarande. Ja. Med en helt nytt paradigm. Liksom. Så att, ja. Roligt. Det kommer lite frågor fler i chatten här. Jag tror vi får ta och fortsätta på svara på dem i chatten om ni har möjlighet. Vi gör så, och jag skriver min mailadress där också så kan ni kontakta mig när ni vill efteråt. Jättebra. Det var jättekul att höra. Jag tyckte det var intressant också att se att ni verkligen inte bara lyfte in utställningen som det var utan gjorde helt nya miljöer. Och så. Använde VR-forumets möjligheter. Så tack så mycket.